Har du tänkt på att ibland när du träffar en ny människa, då går det hur lätt som helst. Det är som om ni har känt varandra sedan urminnes tider. Och en annan gång, ja då är det som förgjort. Hur du än försöker att traggla så är det som en mur. Så därför i den här videon kommer jag ge dig 3 tips hur du kan krossa den där muren och nå fram. Och efter videon så kommer jag ge dig en länk till tips som du kan ladda ner i en PDF. Så häng med här! Hej, Cecilia här. Skådespelare, teaterpedagog och föreläsare med en passion för kommunikation. I den här videon ska jag ge dig 3 bra tips hur du kan krossa den där muren som ibland uppstår när vi träffar en ny människa. Hur du kan komma igenom den och nå fram. Och gillar du tipsen? Ge mig då gärna tummen upp och sprid i sociala media. Och skriv gärna frågor och kommentarer i kommentarsfältet. Jag älskar frågor och jag lovar att jag svarar så snart jag kan. Och häng med till slutet. För då kommer jag lägga in en länk så du kan ladda ner mina tips i en PDF-form. Och där i den länken hittar du fler tips i presentationsteknik och storytelling till exempel. Men nu till tipsen. 1. Nyckeln till kommunikation, det är att förstå att andra inte förstår detsamma som du förstår. Vi ser saker och ting från olika perspektiv. Och det beror på vår bakgrund, våra förväntningar och vad vi tror oss höra och så vidare och så vidare. Låt mig ta ett exempel. Kalle och Stina. De står vid ett hus och du ber dem beskriva det här huset. Stina, hon står på framsidan och beskriver det därifrån medan Kalle från baksidan. Blir det samma beskrivning? Vem har rätt? Båda. Och så är det också med kommunikation. Vi ser, hör och tänker från olika perspektiv. Så det är regel nummer 1. Nummer 2. Det är, kom ihåg den icke-verbala kommunikationen. Ja, forskningen säger att vår uppmärksamhet går ungefär till 7% till orden. Och resten till allt annat. Kroppsspråket, rösten och allt det här runt omkring. Så kom ihåg det icke-verbala språket, både hos din mottagare och hos dig själv. Träna dig och var uppmärksam på det. Och det har också att göra med nästa tips som heter matcha och spegla. För vi människor, vi gillar det som liknar oss själva eller det som vi vill vara. Och kan du då matcha din mottagare, ja då blir det betydligt lättare. Och det handlar inte om att härma, men däremot kanske hitta samma tempo eller någonting, du matchar ett ord eller sätt att vara. Motsatsen är att om du träffar en väldigt lugn människa som är kanske lite tillbakadragen och sen är så här, då blir det ju inte så bra. Då reagerar vi negativt. Så hitta det här, matcha, spegla. Det kallas också inom NLP som jag är inne på en del. Kallar vi det för att skapa rapport eller samspel. Och när du har skapat den här samspelet, rapporten, ja då är du över muren. Då är du igenom den och då kan du verkligen påverka. Då har du ett guldläge. Så ge dig tid och uppmärksamhet att skapa rapport. Matcha, spegla. Ja, det var mina 3 tips denna gång. Nyckeln till kommunikation är att förstå att andra inte förstår detsamma som du förstår. 2. Kom ihåg det icke-verbala språket. Och 3. Matcha, spegla och skapa rapport. Lycka till! Hoppas att du gillar mina tips.
Sprid dem gärna i sociala medier och har du frågor så skriv dem här i kommentarsfältet. Och kom också ihåg, ladda nu ner länken så får du tipsen på pränt. Och har du inte redan gjort det så klicka på prenumerationsknappen för då får du information när nästa video kommer. Så ses vi snart igen. Ha det så gott. Hej då!